Terrorn har ännu en gång slagit till i Europa. Den här gången riktades attackerna mot Bryssel. Det var vid 7:20 på tisdagsmorgonen som det plötsligt hördes två explosioner på flygplatsen Zaventem i Bryssel. Fönster krossades, delar av taket rasade in och folk flydde i panik. Svenska Anna Benson befann sig på flygplatsen när bomberna detonerade. Jag och min sambo var på väg hem till Stockholm och skulle ta ett flyg hem. Vi blev strandsatta i Bryssel på grund av flygstrejken i Frankrike dagen innan, så vi var försenade. Och vi var försenade även till flighten som tur var då, så att vi rusade in i terminalen. Och då är det spöklikt tyst. Det är så konstigt, det går bara några sekunder och sen så rasar taket och människor bara väller ut och springer och med blod på kropparna och flygplatspersonalen skriker terror, terror skriker de och sen evakuerar då och explosion. Så vi springer ut på vägen dit vi, där vi precis har åkt med taxin och samlas där och det går väldigt fort. All räddningspersonal, jag uppskattar ett 50-tal fordon som kommer och liksom vi blir nästan instängda i det. Och där också så dit bär de andra kroppar. Det går väldigt fort. Det går som en karavan ut från terminalbyggnaden och så. Ja, jag uppskattar ett 50-tal bårar och med väldigt illa skadade människor runt omkring då springer och går. En massa skadade människor med blod och jag såg någon bortsprängd arm och något ben som var deformerat och ett par fingrar som hängde och medan står de på båren där. Mår ju väldigt dåligt och några är ju redan döda då. Tre män misstänks ha genomfört attacken mot flygplatsen. Den här bilden visar de misstänkta terroristerna bara några minuter innan dådet. Mannen i mitten är identifierad som Ibrahim el-Bakraoui. Han pekas ut som en av självmordsbombarna som sprängde sig själva. Mannen till vänster har nu identifierats som Nassim Laprawi. Samtidigt pågår en massiv jakt på den vitklädde mannen med hatten som tros vara på fri fot. Hans identitet är okänd och tidigare uppgavs han felaktigt att vara Nassim Laprawi. Bara en timme efter bomberna detonerat på flygplatsen kom nästa larm. Då om en explosion på tunnelbanestationen Malbäck. Khaled el-Bakraoui, som är bror till självmordsbombaren på flygplatsen, har pekats ut som den som låg bakom den här attacken. Ett 30-tal personer har dött och över 250 personer har skadats vid de två attackerna. En svensk kvinna är allvarligt skadad och opererades under tisdagen. Två svenska män ska också vara lindrigt skadade. Och fortfarande saknas flera svenskar i Bryssel. Enligt UD har de fortfarande inte fått kontakt med fyra personer. Terrorgruppen IS har tagit på sig dåden och en intensiv jakt på ytterligare terrorister pågår. Under tisdagen hittade den belgiska polisen ett odetonerat bombbälte och en kalashnikov på flygplatsen. Och en spikbomb och en IS-flagga hittades i Schärbeck. Under natten hedrades offren i Bryssel i flera länder. Kända byggnader lystes upp i den belgiska flaggans färger och i Bryssel har människor samlats för att tända ljus. Också i Sverige har folk tagit med sig blommor och ljus till belgiska ambassaden och flera svenska politiker har fördömt terrordåden och uttryckt sitt stöd för Belgien. Dagens attentat i Bryssel slår mot det demokratiska navet i Europa. Vi sörjer med Bryssel. Vi sörjer med de människor som har missat sina liv. Vi sörjer med skadade, anhöriga. Vi sörjer för Europa och det demokratiska samhället. Europa har återigen drabbats av terror. Vilket budskap vill du gå ut med till svenska folket? Ja, att vi inte ska vika ner oss inför terroristernas hot. Att trots det urskillningslösa våldet så ska vi orka leva våra liv som vi har gjort innan. Stå upp för öppenheten och friheten.